Hallå där och välkommen till en ny vlogg. Jävlar, backa inte in i den här Sjöberg. Ja, idag. Alltså jag har ingen mjölkpass liksom i laggården utan ska nu fodra lite. Alltså det är så jävla kallt ut också. Det är bara, nej nu är det 7 grader, men det var 4 grader för ett tag sedan. Ska faktiskt iväg och fodra lite kvigor som vi fortfarande är ute och bet. Vi har inte tagit in någon kvigor överhuvudtaget. Fan, det ser ut som ett jävla filter, men jag har inte det, utan jag vet inte fan. Det är mobilkameran, så jag har inte någon jävla filter på i alla fall. Men ska iväg och ställa ut bål på bete åt kvigor, fodra med kraftfoder, kolla läget där. Morsan kommer hjälpa mig. Sen ska vi upp hit igen, ställa ut lite balar till sinkor. De går ju på betom också, men och dricka kvigor, men lite tillräckligt med bet så de ska ha stödutfodring. Och sen så ska jag plocka ner lite kraftfoder till andra kvigor vi har på bet nere vid laggården, och ska byta bet åt dem där, så att de får mer bet. Och så ska de ha kraftfoder också, och eventuellt vatten ska fyllas på. Så det ska vi fixa med. Nu är det tänkt. Don't get around, but there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you I like. Get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better, nobody loves me better. Nobody loves me better. Guess I'm just too scared to settle down. There'd be many nights I got too high and almost left town. But there's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and så, nu är de över på andra sektioner med bete. Vi har, alltså där har betat, där bort har betat. Det här kan de beta lite till på. Sen har vi nästa sektion som kan de beta på en tillsväng om de vill. Bara att de inte kommer ner för korna, för att vi vet jäkligen, för korna är ju installade nu.
Så att, ja. Nu äter de för fullt där i alla fall, så då har de bete så att det räcker. Jag vet inte hur länge det räcker. Vecka kanske, en halv vecka. Nej, en vecka gör det inte, men en halv vecka i alla fall. Sen har vi jättemycket bete där borta, så får man forsla över dem dit istället. Så det är skönt, så nu har de fått kraftfoder också. Vatten hade de fullt i tunnorna. Och så har de nytt bete, så nu ska de väl klara sig ett tag. Fundera på om man kanske eventuellt skulle dra på dem en till avmaskning, men jag vet inte riktigt. Vi får väl se. Jag tycker vissa är inte tunna, men att de skulle haft lite mer hull. Eller kanske ordna upp sen när de, alltså de är inte smala, men kanske ordna upp sen när de kommer in igen, och att man kan sortera om dem och liksom boosta upp dem lite extra. Kanske få lite extra kraftfoder och så. Men nu är det klart i alla fall. Skönt, skönt. Så ja, ska vi hitta på lite annat, tänkte jag. Men god morgon. Nej, jag ska stoppa. Kommer här först och jag kan inte koncentrera mig. Så god morgon. Lördag och full rulle är det. Fixat eller matat kalvar nu och håller på att fixa med det. Vi har haft två kos och kalvar igår och kalvningsboxarna. Så nu står kalvarna där. För de är utsläppta korna. Så där ska du ha. Det ska matas kalvar där sen, och så ska det flyttas upp kalvar. Och sen så ska det rengöras också, så det är det som du får hänga på. Men det är allt vanligt som sker idag. Som vanligt med rutiner och allting. Så det är inget speciellt så förutom att ja, använt nya kalvningsboxar. Och det gick så jäkla smidigt att ta ut den därifrån. Det var bara öppna och peta lite på dem. Förut har de ju gått upp hit i kalvningsstaden och fått gått upp ett steg, och det har varit lite småhalt och det har liksom inte varit något optimalt, så att säga. Så nu är det liksom en hel avdelning där, det bara öppna upp sen och sen bara knalla ut till roboten och ta in dem igen. Och så, nej, så jävligt som jag bara känner så här, vad en stor lättnad, en stor klump i magen liksom, som, eller så här axlarna liksom så här, åh, oh, gud vad skönt, alltså det här kommer bli så jävla bra. Så det känns bra, men då är det två kalvar där som ska upp idag. Då ska alldeles strax få lite övergångsmjölk. Jag väntar på att då ska mjölkas roboten, de som har kalvat. Och sen så har vi sagt att efter varje gång de har kalva, rengör ordentligt, högtrycka så att det är fräscht, och så får du torka upp tills nästa sväng kommer. Nu är den till de som har fyllt på ljud där ute, men jag tror inte det är dags till innan än. Hon har tiden 21 oktober tror jag, men har fyllt på extremt mycket ljud. Men som sagt, jag tror inte hon kalvar idag eller imorgon, men kanske om 3-4 dagar kanske. Men man ska alltså aldrig, det kan hända idag också, det vet man aldrig. Men tänkte det får ni hänga med på nu där ute idag. Så ska jag böka på mig lite, ja, vardagliga sysslor här nu innan vi tar tag i det. Fan vad kallt. Kommer vi lite ändra planen här, för det blev så att jag tar in den här damen igen. För hon var lite monoken, nu så hon piggar ut. Hon är idisslig, men var lite kall både bak, oj vilken rap, i bak och på öronen. Eftersom tre kalv är en risk för kalvningsförlamning, så jag tänkte det är bättre att ta en box och lite mer koll på henne och få in en till kalvkapsel. Så nu ska vi göra ett försök, se första invigningen av att ge
Här, så testa. Vi lockar fram den lite först. Kanske skulle varit lite mer tydlig. Jag brukar, alltså sen när jag använder den igen, för brukar inte tycka det funkar. Nu funkar det bättre på något konstigt sätt. Men annars brukar jag inte få till det. Och då kör jag armen för att ledsna. Jag har inte tålamod. Så att armen var helt så trasad i somras. Det är ju en annan femma. Så har du något tips där ute på någon bra ingivare som verkligen skjuter ner kapseln på en gång, så uppskattar jag gärna. Men som sagt, nu fick jag ju till 660. Så nu börjar de bli varm, känner jag. Någon får stund ett tag till. Hade jag tänkt att jag skulle högtrycka göra rent här. Men eftersom vi har henne inne med kalven, så vill jag inte störa dem med att högtrycka. Så då tar jag skrapa rent här och bär upp kalven här, så jag kan skrapa rent så det är klart. Och så sen så får man ta högtryckningen imorgon. Helt enkelt, eller kanske spela det senare. Vi får väl se, men det blir väl imorgon. Så ja, jag tänkte att jag skulle vara lite mer tydlig. Okej, jag... Det här kommer kännas skitknepigt. För nu håller jag i min kamera. Jag filmade mig igår idag och Dennis gav mig en
GoPro i födelsedagspresent, vilket är otroligt otroligt. Gud, jag grät i morse när jag fick den här. Alltså jättetacksam, med tanke på att jag har bara den här stora systemkameran jag filmar med nu och min mobil. Men jag gillar inte riktigt mobilen. Systemkameran är stor, klumpig, plus att åker den i marken så går den sönder. Kommer det koskit på den så blir det massa, kan det bli med repor och skit och grejer när man gör ren den och så. Och det ska det inte bli med den här, för det är liksom som en actionkamera. Så jag tappar den här koskiten och bara sköljer av den. Så att ja. Men vi ska testa att filma med den här nu när jag kommer ner till Landgård, så får vi väl se om det blir bra. Så det är sån här widescreen, alltså man ser i hela rummet typ. Så nu håller jag på, jag ska vara i Landgård om typ 10 minuter. Ha fyrhjulingen på, åka på den. Jaha, det gick jag så också. Ja, i alla fall. Nu riggat upp med högtryck. Och så dags för högtryck då. Vad heter det? Karlsboxar. Karlsboxar vi har haft där uppe i alla våra dagar har vi typ inte kunnat klä mer än att liksom mocka ut och alltså haft på lite stalosan och dona grejer, för att köra med högtrycken där inne, karlarna där uppe inne, och det är ingen bra ventilation där. Alltså det är inte optimalt för att ha en fuktig miljö, rätt tillräckligt fuktigt för det här redan på liksom vårarna och så. Så att då har vi bara kunnat gjort det bästa möjliga som man kunde ha gjort liksom. Så det känns skönt nu att man verkligen kan hålla rent, alltså med högtryck och bara spola av liksom, hålla efter. För liksom smittorisk så att det ska vara fräscht och rent. Alltså det har ju varit rent där uppe när de kalvar också, men det här blir på en liten högre nivå. Vilket är riktigt roligt, det är roligt att hålla på då. Så ja, dags och högtryck av det här rent och snyggt. Light me up, don't you stop, 'cause tonight it's on the line. Show me how you get on down, close my eyes, take me for a ride. We'll be right back.
okej, jag ljög för er eller dig där ute. Ja, den här boxen, vi faktiskt, ta med kåpen så jag bara säger, professorisk inledde det här för ett tag sedan. Hon som berättade tidigare vlogg här för kanske 2 månader sedan eller någonting, som fläkte sig, som det inte blev någonting utav. Så hon tog in här i boxen och reste sig så, men sen ville hon inte kliva upp något mer, så det var ju bara att ta bort henne. Och inte ett misstag vi har gjort med de här kalvningsboxarna, men någonting vi inte har tänkt på, det är att om det skulle bli så vi behöver resa en ko, vi får inte in kolyften här på vintern, då lär vi typ så här plocka så här den och ta in den, vilket är ett ganska stort projekt. Det var bara ett stort projekt att få ihop skiten. Inte bara det, utan också det här med att är en ko som till exempel den här som vi fick avliva, det var ett stort jäkla projekt att få ut den härifrån. Så det vi fick göra då, det var att vi fick ta bort den här på plats och avblodarna. Vi bultade ju först och sen så avblodade vi. Sen fick vi vincha ut, alltså, ja, vi fick tippa om kullna för hand liksom ut här. Kör upp avanten här ute. Drana fram. Och sen fick vi åka runt med avanten i innegången. Och sen så fick vi ta och vincha ut med så här, heter det spärrblock eller vad tusen heter det någonting? Spärrblock tror jag det heter. Ja, vi fick vincha ut när vi successivt. Sen sätta en stropp när vi kom ut med den här inkörskrakgången, så fick vi dra ut den där, den vägen. Så det är väl nackdelen, det är inte någonting vi har tänkt på. Utan det fick vi ny som där för ett par månader sedan. Så den här boxen är inte tvättad heller, så tänkte jag ska ta i tur med den på en gång. Och en till sak som jag också ljög lite för er. Jag tror inte ens jag berättade vad jag ljög för dem. Jag sa ju såhär, nej men fan, då ser jag att det tungt att lyfta upp de här grindarna liksom på hand, och det är inget problem, jag får in det där. Men nu när jag ska lyfta upp den här jäveln där borta när jag hade högtryck och klart där, det var så jävla så, jag får inte upp den. Så, morsan och farsan har ju köpt några hjul som de har tänkt att man kanske typ kan sätta typ ett fäste under till, så att man kan liksom veva upp det som med ett stödhjul liksom. Så får vi se om det funkar eller inte. Där ligger en tumstock och den ska jag ta bort. Så det är pisstunga dörrar, det är väl det som är lite nackdelen med det här också, att det är pisstunga dörrar. Så vi måste göra någon grej för att kunna, alltså, annars lär vi sätta liksom ett band runt, men det blir inte hållbart i längden, alltså om man bara sätter band runt. Utan vi kom på en simpel lösning, så började pappa och mamma diskutera och så kom på att det där med stödhjul kanske funkar. Men ja, det är det. En nackdel med det här kalvstallet då, att vi måste, blir så att vi kommer inte in med kolyften. Nu vet jag att vi har haft liksom som grejer i taket förut, gammal kalvningsboxarna. Typ som en påle eller en stock liksom som vi har tagit spärrblock och kunnat vinchat upp. Så pappa sa väl att det kanske går att göra någonting på det viset här, men vi får hoppas att det inte är någon ko som lägger sig här. Ja, men i värsta fall får vi plocka ihop, eller plocka isär kolyften och sen plocka ihop den och sätta in den här. Det är inte så mycket att göra åt, det är inte. Men det var det jag kom på, att först och främst så ljög jag för, eller tänkte, alltså, det är inte så jävligt tungt med de där dörrarna, men de var jävligt tunga. Och sen så är det ju en nackdel med det här då. Om det skulle bli en ko som blir sjuk så att vi inte får ut dem och vill ta bort dem, så är det väldigt bökigt att få ut dem. Eller bökigt, det tog en timme, så det är väl inte hela världen egentligen, men det är ändå mycket jobb och det är ju liksom tunga djur man håller på med kropparna liksom. Men nu ska jag ta in den här sista boxen så att det blir rent och snyggt, och sen är det finito. Är det. Ja, vi ska sätta upp den här bokstaden tänkte jag. När mamma och pappa kom tillbaka, om de har möjlighet att hjälpa, så är det liksom klart också. Så ja, vi fortsätter. Krypa igenom mellan i grinden. Ja. Så krypa igenom.
Och så vaknar när hon lär ut sängen och det är så blöd. Här än, men vi fick upp i alla fall skratta för jag tänkte att vi fick höra pappas mardröm när han ramlade i sängen. Han skulle bli klämd mellan två korna och skulle hoppa igenom grind, men skitsamma. Vi fick alla upp det här, men som ni ser, det är jävligt tunga dörrar. Så det där stödhjulet där borta blir nog perfekt sen, tror jag. Men nu har jag faktiskt tagit med mig Jameson, yngsta vallhunden, som var med hos kalvarna. Som sagt, han har varit sjukskriven ett tag på grund av att han släppte av klon och det. Men nu är det läckligen så fint så han börjar kunna vara med. Nu ska jag ge kalvar. Sen var det något mer jag tänkte på. Ja, nej, ge kalvar och fixa. Så håller vi på och ska danja av en till grupp på 3 stycken 3 månaders kvigar. Så de blir ju skrika den här veckan, tänkte säga. Det för det mesta brukar gå bra. Så de ska börja gå på lite kofoder och så idag också. Så vi kör på det innan jag tar kvällar, eller tar kvällar ska jag putta lite kor och skrapa rent så, men ja, lite allgöra i lagom. Ja, så får jag ta tag och trycka klart det där, senare borde jag hinna ikväll, så att då kör vi. Nu var inte taxin riktigt värmen nu. Så jag tänkte jag börja med de avvande som är här. Vi har tagit en avvande, ju hon som hade problem med klöven. Hon är ju helt återställd efter att Annette tog tag i henne. Vi har en jerseykorsning som har tappat lite på bet i hull, så hon står här för att ha extra uppsikt över henne och hull öppna igen. Sen har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken avvanda kviger som ska kraftfoder. De skriker så jävligt när man kommer in, för de tror att de ska få mjölk, men de får ingen mjölk. Och därför foder de alltid med kraftfoder först. Och den gruppen som håller på vänjer av, de får mjölk först innan de får kraftfoder. För de får mjölken och sen så tar de kraftfoder direkt efter för att bara bräka minst kraftfoder. Sen dricker de vatten när Peter is och hö. Så det är en bra liksom strategi här. Sen har vi lite nya tillskottsskal, lite övergångsmjölk. Det vill säga mjölken från när det är råmjölk tills det blir vanlig mjölk som går i tanken. Däremellan kalv för övergångsmjölk. Jamie, tagga ner. Så. Vi börjar med att ge dem kraftfoder medan taxin värmer upp det sista av mjölken. På 5 kilo kraftfoder morgon och 1 kilo kraftfoder kväll, så de går på 2 kilo när de vänds av.
Och sen fortsätter de köra på 2 kilo kraftfoder. Gör vi så när de fått. Ska bara skrapa ut åt dem. Sista rycket här med att slänga lite ensilage åt de som håller på att vänja av vad som är vanda och så. Så de får lite bomix och vänja sig på det. Så ska vi köra runt med vanten så häver jag i det med för hand liksom. Men sådär, då är det time för mig nu att change om eller byta om och rulla hemåt. Ska byta lite filter bara så ska jag rulla hemåt sen. Men tusen tack för den här bloggen, jag känner själv att den varit lite luddig och så, men jag hoppas den uppskattas ändå. Men jävla skit jag, och skitsäkert ansikte, jag vet inte hur man gör så skit med ansikte. Men skitsamma, det jag skulle vilja jättegärna vilja veta, det är du där ute som har kollat nu på sista sekvenserna i den, eller halva det här liksom klippet. Eller videon, fan vad jag känner mig luddig idag. Vad du tycker, alltså känns den här kameran bättre än vad jag haft tidigare, eller känns det ingen skillnad alls, hör ni bra, eller hur ser det, alltså nu är det vidvinkel, ser mer. Jag skulle jättegärna vilja veta vad just du där ute tycker om den här kameran som jag fått en födelsedagspresent som Dennis tyckte skulle passa. Så droppa gärna en kommentar, så hörs vi i nästkommande vlogg, och tusen tack för titeln.